21 och 40 ska bryt ut så mycket som möjligt. Så vi har x upphöjt till 2 minus 8x. Vi skulle titta på x upphöjt till 2 som är x multiplicerat med x och negativ 8 multiplicerat med x. Så vi har x som är gemensamt. Så skriver vi utanför parentes. Den som är kvar där är det bara x. Den som är kvar där är bara negativ 8. B. Här har vi 2x upphöjt till 2 minus 8x. Om vi gör det också, 2 multiplicerar med x multiplicerar med x och minus 4 multiplicerar med 2 multiplicerar med x. Då har vi gemensam faktor, ser ni det? 2x där. Finns 2 x där. Så gemensam faktor utanför parentes och sen parentes, den som är kvar. Om vi har tagit bort x där så måste vi ha x som är kvar. Sen vi har tagit bort 2 x där så vi har negativ 4. Eller flyttat utanför parentesen kanske. Lätta, rättare sagt. Eh, C så Vi har 6x upphöjt till 2. Minus 15x. Här har vi 6. Och det blir 3x gånger 2x. Det är 6x upphöjt till 2. Det kan göra också 3 gånger 2 gånger x gånger x. Men jag, vill, jag glär er nu att man kan göra dessa också på det här sättet. Minus eh, 5 multiplicerar med 3x. Multiplicerar med där. Så ser ni att 3x är gemensam faktor. Det är därför att jag har förberett på något sätt att 3x är gemensam faktor. Den och den. Så den som är kvar där i första termen är 2x minus 5. D gör 14x upphöjt till 3. Plus 21x upphöjt till 3. 21 och 14 vet ni redan där. Och sen x upphöjt till 2 exempel. Vi har 7x upphöjt till 2 gånger 2x. Det är också 14. Plus 7x upphöjt till 2 gånger 3. Det är också 21x upphöjt till 2. Ja. Eh. No? 7, 4, där, okay. Bra. och då gemensam faktor är 7x upphöjt till 2. Där vi utanför parentesen, den som är kvar är bara 2x plus 3 på andra termen. då.